Här kommer han, kvällens storsäljare, Konrad Krutoff! Det har blivit dags för de senaste nyheterna från Black Army-nytt. Ja, just det. Och nu utrikes. Ut med packet! Ut med packet! Och så inrikes. Sanny Åslund är homosexuell! Hej! Han suger varje kväll! Hej! Han tittar på sig själv! Hej! Och så sporten! Då tar vi AIK-ekonomi! Just det, snart kommer Black Army-nytt från Superettan. Du, hur går det i hockey förresten?